Skapa ett självhyllande museum och håll en guidad tur på 2 minuter. Hej, välkomna. Välkomna. Hej, hej. Ni kan kolla runt lite så börjar den guidade visningen snart. Hej, välkomna hit. Vi kan börja redan direkt. Det finns en barnhörna här där du kan sätta ditt barn. Så kan barnen göra sitt lite grann. Här kan man då måla sitt eget porträtt av mig då. Det ska jag göra. Ja. Den här är faktiskt väldigt intressant. Jag var ute och gick en promenad faktiskt på Norrmalmstorg. Och där så en mamma som hade liksom, hon kunde liksom inte få bröstmjölk. Och jag fick hoppa in och hjälpa till. Och dubbelamma då alltså? Ja, det var tvillingar. Många menar att man redan här alltså kan se att det inte kommer bli så mycket till näsa. Vilken koppling än jag... Alltså... Hörrni, vet ni vad jag tror? För att den här turen överhuvudtaget ska kunna bli av, ja, så behöver jag nog hjälp med att köra bilen. Jag kör. Mm. Vad är ett museum utan en shop? Här kan man shoppa loss på personliga items. Ett par glasögon, David. Nej, du ska ju ha trosorna. De här har varit med om mycket. Jäklar. Det här är hans kallingar han får sig under sin 24-åriga långa karriär. På varje gig utan att de är tvättade. Därför är de då låsta. För att det är sån odör som sticker upp om de öppnas. Om du vill gå och sitta där så har du ett par lurar där bredvid dig. Där du kan lyssna faktiskt på olika kroppsljud. Det kan vara lite snark, lite harkel. Ja, men här ser ni då en replika av Nicky när hon var bebis. Lite längre fram här så kommer vi träffa Nickys allra bästa vän i livet. Den gula katten Freddy. Den är vit. Ja, men den ska vara gul. Den ska vara gul. Ja, hon hittar sin drömprins. Oh. Var det bröllopsbuketten? Nej, det är en replika. Det är en replika. Oj, vad likt. Tack.